Men först så vill jag hälsa Ole Hultman hjärtligt välkommen upp på scen. Ole är en föregångare inom barn- och ungdomspsykiatrin. Dels genom att ha infört ett praktiskt arbete på den BUP-mottagning där han arbetar, Gamlestaden här i Göteborg. Och också genom den forskning som han har bedrivit om det här. Varsågod Ole, ordet är ditt och du får presentera dig mer själv. Tack. Tack så mycket. Jag jobbar länge inom barn- och ungdomspsykiatrin. Sen 1989 kom jag ursprungligen från Danmark, men har bara jobbat i Sverige. Och för 10 år sedan så var det en gruppverksamhet här i Göteborg som jobbade med våldsutsatta barn. De frågade vår mottagning om vi skulle kunna ta emot barn som har gått i gruppverksamhet men fortfarande mådde dåligt. Och då sa vi ja på mottagningen. Enhetschefen sa att det kan vi göra. Det innebar ju lite extra arbete. Men vi hade också rätt mycket erfarenhet av att arbeta med traumatiserade barn. Och det är väl där forskning börjar, kan man säga. Att man gör lite extra arbete och man får lite uppmuntran från omgivningen. Och vi hade ett intresse av att bli bättre på att arbeta med våldsutsatta barn. Så det var starten på detta, den där förändringen på mottagningen. Och alla studier som jag kommer att berätta om nu, de är bedrivna på BUP Gamlestaden. Så det är en liten kort bakgrund till hur det hela startade. Och det har varit ett gediget arbete. Väldigt mycket energi har satsats på det. Alltså all mottagningspersonal har ju varit engagerad i detta. Och det har ju blivit väldigt bra, tycker jag. Bland annat på det sättet att det är de rutinerna vi satte då, till exempel att fråga om våld, de sitter kvar där. Även när forskningsprojektet är över. Och det är ju väldigt glädjande, tycker jag. Lite mer bakgrund om våld i allmänhet som kanske är bekant, men det är ungefär var tionde barn som upplever våld någon gång i livet. Mellan 3-5% av barn upplever våld upprepade gånger. Och det är alltså undersökningar bland skolungdomar där man har frågat dem själva om våldsutsatt i hemmet. Sen finns det väldigt få studier, och i synnerhet när vi började för 10 år sedan, om våldsutsatta patienter inom BUP. Det fanns bara 2 studier faktiskt i världen. Och de visade att det var en speciell population. Det var barn med beteendestörningar inom BUP. Och då var det en väldigt hög grad av våldsutsatthet. Det var i USA, nästan 50%. Och så fanns det en studie som kom lite senare, som visade en spansk studie som visade att det var 20% av BUP-patienter som var våldsutsatta. Så vi hade ju en tanke om att det kan vara så att det är en förhöjd risk att BUP-patienter har en högre förekomst av våld än barn i allmänhet. Sen när det gäller barnmisshandel så letade vi runt i världen efter studier, alltså på BUP-patienter som har varit utsatta på barnmisshandel, och fann inga. Och det är ju anmärkningsvärt, tänkte vi, att det inte finns forskat på det. Och det som vi är intresserade av, det är ju såklart sambandet mellan våldsutsatthet och psykiatriska symptom. Vad har det betydelse för behandlingsinsatser och stödåtgärder? Så det vi ville titta på i studierna, det var dels så ville vi veta hur många av våra BUP-patienter som är utsatta för våld i familj. Vi vill också titta på om de skilde sig från de andra patienterna. Och sen i samband med det så utvecklade vi också en strukturerad intervjumetodik för de barn som var våldsutsatta, som vi erbjöd sedermera en plats i behandlingsstudien. Då vill vi veta, är de här barnen tillräckligt säkra i sina hem för att kunna få psykoterapi? Och då blir det en manualiserad, eller en intervjuguide kan man säga, om våldsutsatthet, om frekvens och omfattning och hur de upplevde kontakten med sina föräldrar. Och den har mynnat ut i ett annat projekt som jag ska berätta lite om längre fram i presentationen inom socialtjänsten. Och sen så hade vi också en behandlingsstudie
där vi ville pröva en traumafokuserad KBT för att se om den hade bra effekt. Det har den haft i USA och studerats väldigt mycket. Men det är ju så när man har amerikanska metoder vill man också gärna veta att de fungerar i Sverige. Och så jämförde vi det med en ordinarie behandling inom BUP. Det vill säga barnpsykoterapi, familjeterapi, medicinering, föräldrastöd och så vidare. Så det är de fyra delarna som ingick i studierna. Och det var faktiskt så att när vi väl kom till behandlingsstudien där vi tog in 90 barn så var det väldigt många som hade utsatts för väldigt mycket våld. Inte bara att de har bevittnat våld i hemmet. Och en vanlig sätt att dela in det här med våldsutsatthet på är ju det som Vincent Filitti gör. Han har ju varit här och föreläst i Göteborg. Och han finns också på Kunskapskanalen nu. Hans föreläsning hörde jag, så att man kanske kan leta upp honom där. Det är värt att lyssna på. Men han bjöd ju in många patienter till sitt sjukhus och frågade dem om de hade utsatts för några av de här 10 olika undergrupperna av våld. Och tittade på, och han frågade dem bland annat, vad tror du det har haft för betydelse för dig idag, hur du mår? Och det visar sig att har man varit utsatt för många av de här undergrupperna så är man i en stor riskgrupp för att utveckla både somatiska och psykiska symptom. Övergrupperna är ju 3, misshandel, försummelse och dysfunktionella familjeförhållanden. Och som sagt, i vår behandlingsstudie så var det många av barnen som hade inte bara varit utsatt för partnervåld, utan hälften av de barnen, av de 90 vi tog in, de hade varit utsatt för alla 3 grupper av våldsutsatthet. Så det är alltså multitraumatiserade barn. Sen har vi också tittat lite på våld utanför familj som jag också ser som en riskfaktor för att utveckla psykiska symptom. Men vi började med partnervåld och tittade på det. Och det var ju, jag frågade mina kollegor på mottagningen om innan vi startade studien. Alltså där vi började fråga på rutin. Hur många ärenden har ni där det finns våld i familjen? Och då var det 6% när man räknar ihop alla ärenden vi hade här i aktuella. Och en av behandlarna finns med här i salen faktiskt, Karina Örgård, politiker, var en av dem som var med i studien, har varit med i studien. Men när vi väl frågade på rutin då, under ett år, så frågade behandlarna på rutin muntligt. Har du varit med, man frågade mammorna, har du varit med om partnervåld under din livstid? Och då blir siffran annorlunda. Då var det var 5:e mammors mamma som svarade att de hade varit med i en partnervåld. Och detta blev en väckarklocka för oss. Att vi tänkte att när man väl frågar om våld så blir det ju mycket mer. Och då börjar man ju tänka tillbaka också på de 15% som inte upptäckts innan. Alltså vad har hänt med den, de livserfarenheterna? Hur har vi sett eller vad innebar det för barnets kontakt med BUP? Att vi inte hade uppmärksammat detta. Så detta var vår första studie och vi märkte också att behandlarna tyckte att detta var lite jobbigt att ställa frågor om våld. Alltså man tänkte att nu kommer våldet nog att bli värre genom att jag frågar. Och det visade sig att det besannades inte. Vi har inte gjort några systematiska studier av det, men vi har inte upptäckt att det har ökat våldet. Och det säger internationella studier också att det finns inte så stora risker med att fråga kvinnor om våld inom sjukvården. Däremot har man inte bevisat att det leder till en ökad hälsa, somatisk och psykisk hälsa. Men man kan säga att det inte är skadligt. Så det finns en lång rad andra saker som hindrar att man börjar att fråga om våld. Man kan tänka att det här finns inte i den patientpopulationen som vi har. Eller det är inte min uppgift. Och en hel del andra sådana här saker som ligger på behandlarsidan och inte så mycket på patientsidan. Patienterna tyckte att de reagerar inte så mycket på de här frågorna. Jag ska säga också att det området som jag arbetar i, det är ju ett sociodemografiskt svagt område. Det är de nordöstra delarna av Göteborg.
Så därav har vi, kan man också, man fått läsa in resultaten i den kontexten. Men sedan mer så gick vi över till att fråga skriftligt om våld. Och då fick vi en annan prevalenssiffra, nämligen 36% av föräldrar som sa att de har varit utsatt för partnervåld, och det är livstidsprevalens. Och där har vi också en del pappor med i de här svaren, men det var, alltså räknar man, delar man upp det så är det bara 6% av papporna som anger våldsutsatthet, medan mammorna är ju, ligger ju på 36-37%. Så ju mer systematiskt man frågar om det, ju mer får man veta om våldsutsatthet. Och det formuläret vi använder, så här har vi en lite, vi har reviderat formuläret lite, vi kallar det våld i familjen nu, det är ett eget utvecklat formulär. Och då är det den här frågan som är på formuläret som båda föräldrarna får. Och sen finns det lite följdfrågor omkring vem är det som har utsatt dig. Så vi sorterar ut partnervåld i förhållande till andra förövare. Och om det finns en partner från nuvarande eller före detta förhållande som man är rädd för. Så livstidsprevalensen 36%. Men något av det som underlättade för behandlarna att ställa de här frågorna, som ju är jobbiga, man kommer få andra saker, man kommer få en specifik frågeställning, inlärningsproblem, beteendeproblem, ADHD eller så vidare. Och sen kommer man som behandlare med sin egen fråga om våld som ju inte man har sökt för. Så det kan ju kännas lite obekvämt att komma in med den. Men genom att ha en formulering ungefär så här. Det är inte ovanligt att våld förekommer i de familjer som vi träffar. Och därför frågar vi alla som kommer till oss om det. Om det förekommit våld, så kan det ha betydelse för hur ditt barn mår och vilka insatser vi kommer att föreslå. Vill du besvara frågorna i detta formuläret? Och detta blir liksom en lättnad för behandlare att ha den här standardfrågan. Och att man inte behöver att fråga på indikation. Och det som var en stor förändring på mottagning, det var att vi gick ifrån familjeintake till att träffa föräldrar och sedermera också barn ensamma. Och det är ju ett litet mecka för till det. Men vi tycker ju alltså, slutsatserna var ju att vi tjänar på det i det långa loppet. Alltså man får information som är väldigt värdefull. Och det var väldigt sällan att det uppstod några akuta situationer eller föräldrar blev upprörda över att vi ställde frågorna. Sen gjorde jag en intervjustudie med mina kollegor just om det här med vad de tyckte att fråga om våldet. Och det fanns ju både positiva och negativa erfarenheter, men övervägande positiva. Och slutsatsen var just det här med att vi måste komplettera med individuella samtal vid nybesöket. Och vi tyckte också att den här skriftliga kartläggningen fungerade bra. Det vi har gjort sedermera på det formulerade VIFT är att vi har kompletterat med barnfrågor också. Har ditt barn också varit utsatt för det som du har blivit utsatt för? Men det kom längre fram. Och det ledde ju till att nu står det merparten av alla nybesök. Men det är alltså, det handlar om 90% när jag mätte det här. Alltså, det var i praktiken alla som fick frågorna. Och detta sitter kvar i strukturerna även efter forskningsprojektet har slutat och många har bytt jobb och sånt där. Så det är väldigt bra. Sen vad vi gick över till i nästa studie, det var att fråga barnen också om våldsupplevelser. Och där var vi mer intresserade av dels hur många barn är det som har varit utsatta, men också vad har det för samband med symptom. Och då fick barnen frågor om fysisk våld, också om de har bevittnat våld och sen om de hade varit utsatt för våld utanför familjen. Och nu kan man inte gå in så mycket på det med våld utanför familjen, men det var så att om man liksom slår ihop de här bevittnat våld och utsatt direkt för våld och jämför det med har du också varit utsatt för våld utanför familjen, då är det en faktor som gör att man ökar lite i den psykiska ohälsan, kan man säga. Så det har betydelse. Men vi gjorde studier också specifikt på de här olika våldstyperna som gav intressanta resultat.
Och jag ska säga också, ja, i efterhand så frågade vi ju behandlarna då om alla de här detaljerade sakerna. Har du som behandlare fått kännedom om att familjen har varit med om något av det här? Och till exempel så, bara som ett exempel på saker vi kanske kan bli bättre på. Alltså har föräldrarna en psykiatrisk diagnos så behandlar de ofta, jag vet inte. Så de är ju jätteduktiga, alltså, nu tog jag fram något negativt, men det är alltså, man har gjort ett väldigt bra jobb. Men det var något om man tänker att det kanske är viktigt, och vi ser ju ofta det att föräldrarna mår psykiskt dåligt. Och tycker också att det är besvärligt ibland att man inte kan behandla föräldrar. Där det skulle kunna vara den primära insatsen för att hjälpa barnen. Jag tror det var ungefär 10% som rapporterade föräldrar hade varit i fängelse. Till exempel. Alkohol och drogmissbruk var inte ovanligt heller. Så det vi gjorde när vi frågade barnen själva. Det var under en lång period, 3 år, där barnen fick egna frågeformulär att fylla i vid nybesöket. Och hade de var från nio år, det står här, 9-17 år. Och hade de svårt att fylla i de här formulären så fick de hjälp. Formuläret innehöll också frågor om förluster till exempel. Och om han hade varit med om, alltså miste nära anhörig. Om man har blivit rånad och så vidare. Det fanns en lång rad frågor om potentiellt traumatiserande händelser. Och barnen fyllde i de här. 578 barn. Inga problem. Det vi mätte när det gäller psykisk ohälsa så var det med instrument som heter SDQ. Det är alltså 20 frågor som handlar om barnens känslor, kamratproblem, hyperaktivitet och beteendeproblem. Och sen hade vi det där light-formuläret, det var de här 16 frågor om våldsutsatthet. Frågor också om hur ofta har våldet förekommit, hur gamla de var vid första utsatthet och hur mycket de tyckte att påverkan på hur mycket de var påverkade av våldet. Och den senare delen, påverkan av våldet, gav intressanta resultat. I genomsnitt var de 6 år när de utsattes för våld i hemmet, i genomsnitt 9 år när de utsattes för våld första gången utanför hemmet. Så där fanns ju också några tankar omkring, alltså kan man förebygga våld i hemmet så kanske man kan stävja våldsutsatthet eller våldsutövande utanför hemmet, alltså där man råkar i konflikt och bråk med sina kompisar. Och så diagnoser hade vi också som ett utfallsmått. Och de frågorna som barnen fick, det var de här. Dels var det frågor om bevittnat våld. Har du sett föräldrar eller annan vuxen slagit sönder saker eller skadat varandra? Och så 3 frågor för att fånga upp direkt våld mot barnet. Fått stryk, blivit bunden eller tvingats göra sexuella handlingar. Och de som kom i den kategorin som hette direkt utsatt för våld, de svarade nästan alla att de har fått stryk. Medan en mindre liten grupp kom i den kategorin för att de bara hade utsatts för sexuella handlingar. Det var bara 4% som angav det, så man kan tänka att det var en viss underrapportering. För generellt ligger det på omkring 7% i befolkningen. Och blivit bunden eller instängd i trångt utrymme var ungefär, jag tror det var 14% som angav det. Men en mindre del kom i den kategorin för att de bara hade varit utsatt för det. Så det är lite begränsat när man kan säga det här med emotionellt våld eller psykisk våld. Det skulle fångas upp av det här bunden eller instängd. Det finns ju många andra typer av psykisk våld man kan vara utsatt för. Ja, och resultaten av detta blev det här. Att som ni ser längst nere så var det 50% av patienterna som sa att vi har inte varit utsatt för någon av de här typerna av våld. Men när det gäller barnmisshandel så var det ju 14% som sa att de hade varit med om det. Bevittnat våld mellan föräldrar var också 14%. Medan de som var dubbelt utsatta var 22%. Så hälften av våra barn på BUP i Gamla stan, de rapporterade att de har varit med om våld i hemmet. Det är en hög siffra. Och det hade vi inte förväntat oss. Och ja, jag tänker ibland så att om jag inte själv hade samlat in de här siffrorna, jag hade inte trott på dem. Men det är faktiskt så.
Och det är också så att när man frågar barnen hur många gånger har du varit med om det, så är det alltså, kan man säga, en tredjedel som säger det bara hände en gång. Att jag har sett mamma och pappa slå varandra eller pappa slå mamma. Och ungefär en tredjedel säger jag har bara en gång fått stryk. Medan två tredjedelar, de har varit utsatt för det här upprepade gången. Så det är en viktig, viktig information som jag tänker vi tidigare kan ha missat genom att vi inte frågar om det. Och man skulle kunna tänka sig att det, nu vet vi om det, så nu gör vi alla det innan BUP. Det vet jag inte om man gör. Jag har försökt att sätta igång forskningsprojekt där man gör det här skriftligt. Men det är ingen som har nappat på det. Det är några som har nappat på det i ett forskningsprojekt i Stockholm till exempel. Så man har testat det och då får man också höga siffror. Omkring 30, ja, nästan uppåt 40% partnervåld när man frågar föräldrar där. Och det är ett blandat socioekonomiskt område. Så det är alltså inte för, bara för att det här är ett svagt socioekonomiskt område att man har höga våldssiffror. Det är en ökad prevalens av våld i inom BUPS-patienter i allmänhet. Men vi har så att säga svagare forskningsresultat när det gäller det. Men vi har också andra siffror som tyder på att det är en förhöjd risk för detta. Ja, frågan var ju sedan om de här patienterna skiljer sig från, alltså skiljer de våldsutsatta patienterna sig från de icke-våldsutsatta. Och det gjorde de. Och då var det så att de som var dubbelt utsatta, de skilde sig från de som inte var utsatta. Och det är kanske inte så konstigt om man tänker på befolkningen eller barn i allmänhet. Att man har varit med en våld så mår man dåligt. Men detta är ju patienter som kommer in med psykiska symptom. De ska vara ganska allvarliga för att vi tar emot dem. Och där visade det sig alltså att det finns en subgrupp av patienter som har en allvarliga symptombild. Och det var på de här... Ja, nu ska vi se... Ja, just det. Och det gällde PTSD-diagnosen. De hade oftare PTSD jämfört med de icke-våldsutsatta. Men de rapporterade också egen psykisk ohälsa i högre nivåer jämfört med de icke-utsatta. Däremot de två yttre grupperna, de som bara hade varit utsatt för barnmisshandel eller bara varit bevittnad våld, de skilde sig inte från de andra patienterna. Så det finns alltså en kumulativ effekt här. Alltså. Så, och det vi gjorde också då, det var vi jämförde de patienterna som har varit utsatta för barnmisshandel med de som hade bevittnat våld, att se skiljer de sig från varandra. Är det så att det är värre att bli utsatt direkt för våld än att bevittna det? Det var det inte. Däremot så var det så att den dubbelt utsatta gruppen, de skilde sig från de som varit utsatta bara för en typ av våld genom att de hade mer PTSD och också rapporterade högre symptom generellt på självrapporterade psykiska symptom och i synnerhet beteendeproblem. Och det är det som sägs i forskningen också, att det är de två mest förekommande symptomen hos barn om man har varit med en våld i familj, det är beteendeproblem och traumasymptom. Ja. Så ja, intressanta resultat tycker vi. Och sen lite om behandlingsstudien då som ledde fram till det här. Och en av de här, ett av de hindren som man har ofta för att ställa frågor om våld, det är vad ska jag göra med svaret då? Och ett svar det är ju att kunna erbjuda någon form av stöd eller skydd eller behandling. Och då hade vi ju förberett oss på detta genom att utbilda personal i TFKBT. Och det är ett jättestort arbete att rigga en sån randomiserad kontrollerad studie. Och vi hade också tanken att innan vi hade de här resultaten tänkte vi också att några av patienterna skulle
så att säga enbart rapporterat depression eller beteendeproblem eller liknande och inte traumasymptom. Så då riggade vi ett behandlingsalternativ för den gruppen som heter anknytningsbaserad familjeterapi. Och utbildade oss i det och stod beredda när alla patienterna kom. Och så intervjuade vi 20 patienter och alla hade traumasymptom. Så en stor överraskning genom att vi intervjuade barnen med en strukturerad metodik. Och då fick vi liksom säga snällt till de här terapeuterna vi hade utbildat och sådär. Ni kan inte vara med i studien. Lite tråkigt för dem kan man säga. Och det, får man, det är mycket man får utstå när man är med i en sån studie. Men TFKBT hade vi då och vill jämföra det med ordinarie behandling. Och TFKBT är en korttidsbehandling. Den sträckas över en termin och 14-16 gånger. Faktiskt är det så att de här konstruktörerna av behandlingen säger, har ni så allvarliga patienter, då ska de nog ha 25-30 gånger. Men nu körde vi på standardprotokollet och för att vi, ja, det var liksom den informationen som fanns från början. Men likväl så visade det sig att den här metoden hade effekt på barnen. De mådde bättre både när det gäller allmänna, alltså både traumasymptom men också depression och beteendestörningar och ångestsymptom. Så det är en väldigt kraftfull metod kan man säga. Tänker de alltså allvarligt traumatiserade patienter där man i många fall vi fick upprätta ett samarbete med socialtjänsten att ha stöd, att de överhuvudtaget kunde komma till behandling för att det är föräldrar som mår dåligt och har svårt för att få passa tider och komma, det händer kriser och så vidare. Men på 14-16 gånger så lyckades vi i alla fall få en symptomreduktion i barnen. Det kommer också att finnas en långtidsuppföljning av dessa barn av en doktorand som håller på att disputera nu. Så detta är väldigt glädjande. Ja, man kan säga att det fanns en dåliga nyheter med de här studierna. Det är väldigt många patienter som är våldsutsatta. Men den goda nyheten är ju att man faktiskt kan hjälpa dem. Så, men det är... Vi tror ju också att i och med att vi har ägnat mycket tid åt att bli bra på trauma. Vi har arbetat med överlevande efter brandkatastrofen. Vi har jobbat med flyktingar i många år och så vidare. Så tror vi att om man höjer den allmänna kunskapen om trauma på mottagningarna så kommer man att kunna erbjuda dem en bra behandling. Och det är jättesvårt att få till en behandling, alltså en riktig psykoterapeutisk behandling där man skyddar det här från alla kriser. Man brukar tala om kaos, crease of the week. Varje gång när man har tänkt sig någonting så kommer de in barnen med nya kriser. Och då får man försöka hjälpa till lite med det och så hålla sig på spåret. Ett annat resultat av studien det var att faktiskt den ordinarie behandlingen också fungerade. Och det är ett ovanligt resultat jämfört med de internationella studierna för de visar ofta att det är TFKBT som vinner. Men här blev det jämnt skäck. Och en tolkning är att det fanns en hög traumamedvetenhet på mottagningen. Många kunde till exempel ögonrörelseterapi, EMDR, som ju också är en manualiserad metod. Och det var hälften av barnen i den här ordinarie behandlardelen som fick den behandlingen. Så... Ja, det är i alla fall en av mina slutsatser som är svåra att belägga liksom, empiriskt och vetenskapligt. Att höj medvetenheten om trauma så kommer man att få en bättre möjlighet för att hjälpa de barnen som är väldigt illa ute. Jobb. Och jag ska säga också att alla resultat kommer ut här i PDF-filer här. Så om man klickar på länkarna så kan man hitta till exempel min avhandling men också andra rapporter som dokumenterar det här. Och sen lite grann om den här strukturerade intervjumetodiken som utvecklade för att kolla om barnen var tillräckligt trygga för att kunna erbjuda psykoterapeutisk behandling.
Och den utvecklades i samband med, eller i samarbete med Anders Broberg som var min handledare under avhandlingsarbetet. Med syfte på att ta reda på när barn väl säger ja, jag har varit med en våld i hemmet. Vad blir nästa följdfråga då? Ja, då måste man ju ta reda på när det har förekommit, hur ofta det har förekommit, när började det, har det slutat? De flesta av de här barnen, de kommer ju med sina mammor till BUP. Det är ju så. De hade oftast skilt sig från den våldsutövande. Och då vill man veta någonting om hur är det att vara, ha umgänge med pappa. Hur ofta träffar du honom? Känns det tryggt där? Har det hänt något allvarligt där? Dricker han alkohol eller missbrukar? Tittar han på porrfilm när du är där? Alla sådana här detaljerade frågor. Och de här frågorna ställde vi också då när det gällde boendeföräldern till mamman. Oftast mamman. Så det har blivit ett projekt som inte riktigt har... Jag skulle vilja fortsätta med det innan BUP, men jag har inte riktigt fått någon att nappa på det. För jag tänker att ställ inte bara frågan våld, utan ni måste också ha lite fördjupade frågor för att just kunna avgöra det här. Kan vi ge det här barnet behandling? Så därför så har det... Och det är också väldigt relevant för socialtjänsten att göra de här bedömningarna, alltså fördjupade bedömningarna. Och då har vi utvecklat det i något som vi kallar i riskprojektet, insats- och riskskyddsbedömningar för våldsutsatta barn. Och det består då av tre delar. Dels är det den här rutinmässiga kartläggningen där man frågar alla som kommer till socialtjänsten om våld. Och sen en fördjupad kartläggning, och det är två standardiserade frågeformulär som vi också har utvecklat själva. Där man frågar vilken typ av våld har du varit med om, är det fysiskt, psykiskt, sexuellt, hur ofta har det förekommit, har ditt barn bevittnat det? Och så liknande frågor till barn, alltså om barnet. Har ditt barn varit utsatt för liknande saker av den som har utsatt dig? Och de här två första stegen, det riktar sig bara till föräldrarna så man kan göra en bedömning av ska jag gå vidare och göra mer fördjupad undersökning. Så det bygger hela tiden på att vi ställer så lite frågor som möjligt så man inte stör för mycket om det nu inte har förekommit. Men är det ja på det första, då fortsätter man på fördjupad kartläggning. Och vi har ju testat det och visat att den här rutinmässiga kartläggningen, VIF-formuläret, har väldigt bra det man kallar sensitivitet. Alltså den fångar upp väldigt många som är våldsutsatta, och när man ställer fördjupade frågor så är det väldigt ofta det allvarligt våld. Så på det sättet har VIF-formuläret en god sensitivitet. Och sen tredje steget, det är då den här riskskyddsintervjun som vi då har arbetat på i många år nu. Nu har vi version 6 som vi testar i 5 olika socialtjänster i Sverige. Vi har prövat den innan, men då har det varit på skyddade boenden. Vi frågade också socialtjänsten, men de hade väldigt svårt för att komma igång med detta. Så att vi har ett bra underlag från de skyddade boenden som har visat att det här det är jättebra frågor. De tycker att det här är något vi kan använda i vårt arbete med barn och i vår dialog med gentemot socialtjänsten. Så vi vet att frågorna är bra. Föräldrarna och barnen tycker att det är bra frågor vi gör. Men vi har inte testat dem så att säga i verkligheten. I socialtjänsten där de är avsedda för att användas. Och intervjuerna är de tre olika delar. Dels är det en föräldraintervju som tar 60-90 minuter. 90 minuter om man har tolk, men i regeln en timme. Och den består alltså av strukturerade frågor omkring föräldrans... i grunden är den gjort för skilda föräldrar. Vi håller på nu att göra en version för samboende föräldrar också. Men här frågar man om hur ofta träffar du den som har utsatt dig för våld? Besöker han dig i hemmet? Har han kontakt med dig via elektroniska medier? Finns det rättsprocesser pågående och så vidare? Och sen frågar de kring ditt barns kontakt med den som utsatt dig för våld. Hur upplever du detta? Har det hänt allvarliga saker? Det finns lite omkring säkerhetsplanering med också. Till barn så har vi två olika åldersgrupper. Dels en 9-17 år och 5-8 år. Och
Vi tycker att det tar ju lite längre tid att göra en sån här intervju, men man får alltså väldigt mycket information. Och de barnintervjuerna är uppbyggda på det sättet att man börjar med en öppen fråga. Och då får man ju använda ord som passar barnet, men det som du har ju kommit hit för att du har berättat för din skolsköterska att, och så får man säga någonting som inte är min bild, men någon annans bild. Kan du berätta mer om vad som har hänt hemma? Och då får de liksom berätta fritt först om detta. Och sen går man över till mer strukturerade frågor. Och det är både i form av fråga mycket om hur de upplever kontakten med sina föräldrar. Man känner sig trygg, just om det har hänt något allvarligt. Som jag nämnde några exempel på innan här. Om det har hänt saker som har varit så farliga som man måste därifrån. Och så vidare. Och vi kompletterar också med frågeformulär om till exempel för de små barnen om traumasymptom. Och det visar väldigt att de här barnen från 5 års ålder så kan man svara rätt så vettigt på ett frågeformulär om traumasymptom. Och barn är också väldigt duktiga på att liksom korrigera handläggaren när man liksom förutsätter någonting. Vi kallar dem ja-men-svar. Har din pappa knuffat eller har jag knuffat dig ner på golvet? Nej, kan ett barn säga, men ner i sängen. Blir du arg när du tänker på det som har hänt? Nej, jag blir inte arg. Jag blir ledsen. Och det är alltså 5-8-åringar. Och också intressant är ju att när man ställer frågor som har din pappa sagt eller gjort något som gjort din mamma rädd? Det är lite metakognition. Ja, hon är rädd för honom när han är vanlig. Rätt alltid. Har din mamma sagt eller gjort något som gjort din pappa rädd? Att hon ska lämna honom? Så man fångar upp de här kvalitativa aspekterna genom de här strukturerade frågorna. Och din mamma skriker åt dig? Ja, hon skriker när hon svarar på vanliga frågor. Hon är stressad. Svarar hon mellan 5 och 8 år igen. Och din pappa skriker åt dig? Han har hotat med att dra mig i håret. Så det man fångar upp, tycker vi, de här kvalitativa skillnaderna som är väldigt viktiga. Det var något exempel till här. Har din pappa sagt eller gjort något som gjort dig rädd? Ja, när han slog mamma. Har din mamma sagt eller gjort något som gjort dig rädd? När hon blev slagen. Så det är lite det här med skrämmande och skrämd förälder som man fångar upp till exempel. Så vi har goda förhoppningar om de här strukturerade riskskyddsintervjuerna och är intresserade av på vilket sätt de nu används eller kommer de att användas. Det tror vi att de gör, för nu har vi ökat liksom konsultation och stöd för att det ska genomföras. Så vi har goda förhoppningar om det, men vi vill ju veta mer omkring den här beslutsprocessen som är så viktig. På vilket underlag bygger man sina beslut om att man ska omhänderta ett barn? Det är jättesvåra beslut. Och idag så har vi ju ingen forskning. Det finns ingen strukturerad riskskyddsintervju i Sverige där man tar reda på risken för framtida våld. Det finns internationellt några sådana metoder. Så vi kommer också att ringa upp föräldrarna via socialtjänsten efter 6 och 12 månader och fråga hur det har gått. Så vi vill ju veta om de här frågorna, om det är några frågemönster som gör att man kan säga att här har vi bra underlag för att säga att det finns en stor risk för att barnet blir utsatt för våld i framtiden. Så jag har en rapport om någon vill titta i det. Det är den första rapporten. Sen har vi något på nätet också om i riskprojektet. Så avslutningsvis så man måste fråga aktivt om våld, såklart. Och det finns ju en risk att våran behandling och andra insatser kan bli meningslös eller skadlig till och med om man inte vet att det har förekommit våld. Det är ingen idé att sitta i terapirum och prata om relationer om man går hem och får stryk. Så, och i många fall så är det ju
traumatiserade patienter, så det finns också en stor risk att barnen de tappar förtroende för oss, droppar av behandling om man inte ser verkligheten. Och sen tar det ju ganska lång tid att införa det här rutinmässiga frågandet. När man väl har gjort det så sitter det. Så kan man inte vara utan det. Det fanns något skeende där Socialstyrelsen var lite inne på att det är nog inte bra att ställa frågor rutinmässigt till val. Det kan vara etiskt störande. Och då spred sig den informationen till mottagningen och behandlarna blev upprörda. Vi vill ställa de här frågorna. Nu landade man ju något annat som var mycket bättre, att man faktiskt rekommenderar BUP att ställa de här rutinmässiga frågorna. Så, och ja, hindran ligger ju hos behandlarna, inte hos patienterna. Men kanske också, ja, det är ju, som jag sa, sociodemografiskt svagt område. Jag undrar hur det ser ut i ett medelklassområde. Jag blev lite uppmärksam på den här frågan igår också. Alltså, är det så att man är mer försiktig i andra områden med att ställa de här frågorna för att man har föräldrar som kan säga, varför ställer du den frågan? Så det kan ju vara något att fundera på, om det också kan vara ett hinder. Sen måste man ju tänka på det med anmälningsplikten. Det är också obekvämt. Anmälningarna ökade ju en viss utsträckning när vi började fråga om rutinmässigt om våld. Så man måste ha rutiner för detta. Och man måste etablera ett bra samarbete med socialtjänsten för att kunna möjliggöra en barnpsykiatrisk behandling. Och inte bara säga, nu anmäler vi, stäng ärendet, eller ni får återkomma när barnet är tryggt. För många av de här barnen så kommer det inte att finnas en optimal trygghet. Det är en av styrkorna med den här TFKBT-behandlingen. Man kan faktiskt ge insatser, det man kan kalla behandling, även om situationen inte är helt trygg. Det finns vissa komponenter man kan göra. Ja, psykopedagogik, berätta om symptomen, prata om kroppen och hur man kan bara känna sig mer säker i praktiken. Så att det finns möjligheter att få behandling även om situationen inte är helt trygg. Om våld har förekommit så måste man ställa fördjupande frågor, och vi tycker ju att strukturerade frågor är bra och att man gör det liksom stegvis och man inte stör med för många onödiga frågor. Är det ja på första frågan, ja, men då ställer vi lite fördjupade frågor. Då visar det sig att det var inte så allvarligt. Då kan vi börja prata om något annat. Och sen är det också så att man behöver antagligen utbildning när det gäller det här med fördjupande frågor och riskskyddsintervjun till exempel. Och vi hoppas ju på i en förlängning att det skulle kunna vara något som ligger på universitetet, som vi var inne på igår, där med att ja, nu kommer kanske en del utbildningar att få in det i sitt lärande. Och då till exempel socionomutbildningen, där det skulle kunna vara intressant. Och så vet vi nu att vi har en traumafokuserad behandling som också har visat sig ha en bra effekt för patienter. Om ni vill läsa mer om det så finns ju länkarna där, men det finns också många rapporter här. Många av det här, det är alltså psykologexamensuppsatser på svenska med olika specialområden. Så de kan jag rekommendera också att leta upp om man vill ha något mer lättillgängligt än en vetenskaplig artikel. Och i min avhandling finns det också en svensk sammanfattning av alla studierna. Tack för mig. Tusen tack, Ole, för en jätteintressant föreläsning. Och vi är jätteglada. Du får vara kvar för du ska få frågor. Okay. Vi är jätteglada att vi har dig i våran region och att du gör både de här praktiska studierna och att du skriver om det här och att du för ut det. Och vi samarbetar givetvis med Ole. Det förstår ni. Välkomna och ställa frågor till Ole innan vi går på fika. Vi pratar om socioekonomiskt svaga och starka områden. Jag arbetar i ett socioekonomiskt starkt område. Och där har jag samma resultat som du. Jag frågar då konsekvent om denna fråga. Och jag har haft 34 nybesök sedan i maj månad. 23 av de här patienterna har haft eller har pågående våld i sina relationer. Vilken verksamhet? Närhälsan. Ja.
Vårdcentral. Just det, och det, ja. Sen bakom de här prevalenssiffrorna så kan man ju börja titta på också hur ofta har det förekommit, hur allvarligt var det. Där vet man ju inte om det skiljer sig mellan olika områden, men ja, har du någon kommentar? Du ser ut som att du har en kommentar. Kan vi lämna mikrofonen? Det har ju varit, för de som har pågående val är det ju väldigt allvarligt. Ja. Så att det är ju ingen skillnad, tror inte jag. Jag tror att våldet ser likadant ut. Ja. Hur mycket är också att... Enligt studier så är det ju så att alltså fattigdom är liksom hänger väldigt starkt samman med våld i familjen. Så enligt forskningen så är det så att det är det allvarligaste våldet förekommer om man har flera andra riskfaktorer, så att säga. Men det ska ju inte förminska det att det kan vara i de enskilda fallen kan det vara lika allvarligt och även också ganska utbrett, alltså ett folkhälsoproblem. Det är roligt, bra eller roligt, men det är bra att höra en sån röst också. Ja. Jag tänkte bara kommentera. Jag uppfattade att du menade att i lite områden med högre status så ställer man inte frågan på samma sätt. Jag tror absolut att våldet förekommer på exakt samma utsträckning så, trots att det finns sårbarheter i vissa familjer så. Men jag tror definitivt att i många områden inte ställs fråga, för att man tänker att det här är ett område, det har vi ju praktiska exempel på, där vi från Utväg har bett att få komma till olika områden, till skolor till exempel, där rektorer säger att nej, men ni behöver inte komma, för vi förekommer inget våld i det här området. Så det är jag helt övertygad om att det är. Det skiljer sig vart man ställer frågan. Ja, jag hade bara en fråga. Hur pass vanligt är det att man frågar om våld på BUP överhuvudtaget i landet? Är ni unika eller är det praxis? Ja, jag vet inte. Faktiskt, jag tror när jag pratar med mina kollegor på de fyra andra mottagningarna här så säger de att medvetenheten har höjts efter att vi har gjort de här studierna. Och till exempel vet jag i BUP Frölunda så har man det ju, och det måste ju vara inom alla mottagningar, man har det i sin, vad heter det, journalmall. Alltså det står liksom under belastande faktorer i familj och nätverk. Och där ska man fråga om våld. Så. Men i vilken omfattning man gör det vet jag inte. Jag kan bara berätta att jag jobbar på Socialstyrelsen, Carina Hellberg, och vi genomför just nu en kartläggning, en nationell kartläggning, där vi undersöker i vilken omfattning kommuner och hälso- och sjukvården frågar rutinmässigt om våld, och bland annat inom BUP då. Och den ska vi lämna till regeringen i maj 2017, så snart vet vi lite mer om det. Tack. Tack för det, Carina. Vi är mycket glada för den studien. Fler frågor? Ola? Först vill jag bara säga jag är helt tagen. Vilken fantastisk presentation. Men jag vill minnas att den rapport ni skrev åt Socialstyrelsen i metodutvecklingsuppdraget, att ni lyfte frågor där om problem. Det kanske gällde i socialtjänstverksamheterna med personalomsättning och chefer som slutar, och alltså att arbetsmiljön och de yttre förutsättningarna inte alls alltid är optimala för att kunna arbeta systematiskt med standardiserade intervjuer eller andra instrument. Det framkom ju också i Socialstyrelsens utvärdering av bedömningsmetoden FREDA, att just FREDA kortfrågor som kan användas för att identifiera våldsutsatthet hade försöksverksamheterna inte alls använt. Alltså att fråga utan indikation, det hade man inte gjort. Sen så förklarar man inte närmare varför det var så, men vad är din uppfattning mellan tummen och pekfingret? Hur allvarligt är det här att
De organisatoriska förutsättningarna kanske inte är bra för att arbeta på det här sättet. Hur stort är det problemet? Jag förstår att det här är en jättesvår fråga, men jag antar att den inte är oväsentlig om vi vill att verksamheten systematiskt ska fråga och intervjua över hela landet. Mm. Ja, så är det. Precis, vi jobbar i motvind kan man säga. Nu har vi ju 5 verksamheter. Vi har gått ut via Socialstyrelsens BBC samordnare och sagt att vi vill ha 5 välfungerande socialtjänster när vi nu ska pröva detta. Och det betyder att man ska inte ha personalomsättning, en chef som är engagerad i projektet och att man har en rimlig arbetsbörda. Och det är ju ingen som har det. För att kunna implementera det här på lite bredare skala, då behöver man ha andra arbetsvillkor. Det tror jag absolut. Ja. För att risken är ju att man säger ett strukturerat bedömningsinstrument till, då vill jag nog byta till en annan arbetsplats eller något sånt. Så att det är en jätteviktig fråga om man ska kunna komma ut med det här. Men under projektperioden då har vi ju som sagt, vi har ju ganska intensiv kontakt med de här 5 verksamheterna. Erbjuda konsultationer, stöd och komma tillbaka och ändra i formulären så de ska passa och så vidare. Men arbetsbördan kan vi inte ändra. Men det är också så att när jag har med min professor Anders, så säger han när man hör det här, vi orkar inte med detta egentligen. Nej, säger han, men er arbetssituation kan vi inte ändra på. Men har ni några frågor om själva frågeformulären så vi kan underlätta det för er? Alltså att ni kan fortsätta med detta. Vi försöker liksom att få det att funka ändå under svåra omständigheter. Jag bara tänkte... Är det en replik från dig, Ola? Ja, det kan vara en viktig faktor, men det kan också vara så att man får pengar och ändå inte gör det. Det kan ju vara, vi ersätter lite när man gör, för varje formulär man fyller i så får man en liten ersättning från universitetet. Så det är en liten, men det är inte så mycket pengar. Men det kan vara viktigt. Innan vi släpper in nästa talare så tänker jag, man kan ju styra de här pengarna, precis vad de ska användas till från er, och så att man kan söka då via Socialstyrelsen exempelvis. Men det du tar upp, Ola, är ju en väldigt central fråga, och det har ju vi sett under de här 8 åren när vi har arbetat inom hälso- och sjukvården, att det räcker inte med att ha engagerad personal eller någon i personalen som är ansvarig för de här frågorna. Det måste in i det ordinarie ledningssystemet. Det måste styras från ledningen, och att det här är lika viktigt som allt annat vi gör inom hälso- och sjukvården. Och att det är också lika viktigt att ta hand om personalen, exempelvis när man gör en anmälan, som att göra en anmälan för att ge stöd till den personalen som gör det och i det som händer sen. Och det är lika viktigt, det är ju en parallell till det här i själva behandlingsarbetet. Margot? Jag jobbar i Malmö. Vi var ju med i en del av det här, så jag tänkte bara ge en kommentar om vad som var våra bekymmer, för det gick inte så bra i Malmö att fråga det här. Och en av delarna var ju det här med arbetssituationen. Att det var väldigt svårt att få till det. Och vi testade ju på alla våra 4 stadsdelar av 5 på barn- och familjenheterna. Så att det ena var att få till det. Det andra var att man tyckte ibland att det kändes väldigt obekvämt när det kom ett barn som hade kanske var där för att de hade gjort en snatteri eller någonting annat och frågade om våld. Sen vet jag inte om jag tycker att det egentligen är fel, men jag vet att socialsekreterarna kände att det var obekvämt. Och sen så egentligen tyckte man att materialet var bra. Men det som var väldigt svårt var också själva att det var i forskningsstudien var det väldigt mycket kring hur man skulle dokumentera och samtycken och annat sånt. Så att ett av de stora bekymren
vilket jag förstår, men det är de här etiska aspekterna, hur man får forska och när man inte får forska och så vidare. Så att det är inte enkelt att göra det. Men de som testade, vi hade inte så många, vi hade några som testade själva i riskfrågan, och det funkade bra. Så att det var liksom det här runt omkring. Jag tänkte bara liksom en reflektion om det hela. Tack Margot. Tiden är ute. Är det någon mer som vill säga något, så kanske vi kan ta en till. Jag kommer från landstinget i Kalmar, samordnare men också kurator. Jag tänkte på olika diagnoser som ADHD, ADD, som många av de barnpsykiatriska barnen har idag. Har du sett någon skillnad när ditt arbete kom igång, om det blev en ändring i diagnoserna rent konkret? Inte på våran mottagning, och jag tror det fanns inget samband mellan ADHD och våldsutsatthet till exempel. Okay. Inte ADD heller, nej. Och det kan bero på att, alltså, vad ska man säga, någon form av lokal diagnoskultur. Vi är väldigt intresserade av barns livserfarenheter, så att vi kanske inte överdiagnostiserar ADHD. Vi har en väldigt låg andel ADHD-diagnostiserade barn i Gamlestaden jämfört med centrum, som var jättehögt. Men de har inte så många PTSD-ärenden. Så där finns ett problem psykiatrin har att hantera där med diagnoser. Vi får tacka dig, Ole. Ni som inte har fått fråga Ole, han är tillgänglig under fikat. Tusen tack.